Men nu pinnen kanske kommer. Vänta, vänta. Är det klart? Ja, några. Den där kan du ta. Den. Provsmak. Ja, det går, man säger, det går fort där. Kasta upp då, så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Men fan. Jag ber om ursäkt. Det här var inte planerat. Usch, vad. Du skulle inte sagt så här. Du kommer nog brandlarmet kommer ju börja gå. Ja. Nej, men gud. Det här är ju farligt. Så. Nu brinner ingenstans. Nej, men det här var inte ens roligt. Usch. Kämpa, jämpa. Förlåt. Ja. Hur smakar den då? Vi håller upp det här.